Tjena på Skalmanffs här. Välkommen ska ni där vara tillbaka till en video här på kanalen. I dagens video ska vi göra något riktigt roligt som vanligt. Det är så här att idag har jag varit på match nyss. Och det kommer komma lite highlights från den här matchen. Vi får väl se vad resultatet blir i matchen. Det var Ängelholms FF som mötte Vänsborg idag. Säga. Ja, som sagt, om ni gillar videon, glöm att tumma upp det. Kommentera, prenumerera på notisklockan för att inte missa någon video. Så hoppas vi när den här videon har kommit ut att vi har nått 300 prenumeranter. Annars, om vi inte har gjort det, prenumerera för att vi ska nå det målet innan halvåret har gått. Ja. Vi ses! Vad bäst och hej då helt enkelt. Thank you.
Den in där! I den 22 matchminuten tvingas FF till sitt största byte. Utgår nummer 3, Isak Larsson, inkommer nummer 20, Karl Norberg.